Det mest unika är att det gick så väldigt fort med den brandspridningen. Dels brandspridningen upp till takkonstruktionen på den branddrabbade byggnaden. Och dels sen att det faktiskt spred sig till en byggnad som bara var sammanbyggd med loftgångar och ett tak ovanför loftgången. Där man normalt sett kan förvänta sig någon form av brandteknisk avskiljning. När vi kom upp med höjdfordonet då hade vi brandspridning till timmervägen 17 och takkonstruktionen där. Och sen fortsatte branden sprida sig på den takkonstruktionen och då tog vi ett nytt beslut i hur vi skulle agera och tog beslut om att vi ska stoppa branden från att ta sig in i timmervägen 13 då, som är den här sammanbyggnaden mellan de fyra husen.